U, E, L, Gösselund. Älvö station. Det är mellan Stockholm och Farsta. Älvö kan man hoppa till Södertälje, Uppsala, Märsta, Västerhaninge, Tumba. Och till Nynäshamn. Här i Älvsjö finns det mycket att se. Tåget när måste ställa går på andra sidan. När vi samlar på andra sidan. Tågen här på den på spår 4. Men man kan gå på spår 7 och spår 8. Och på spår 3. En karta där. Om man får åka. Om man är turist här. Här står också tiderna när tågen går. Och om det är förseningar. Eller om det är oss. Eller om det är tåg som är inställda avgångar. Här i Älvsjö finns även ett café efter hon. Och en SB-optik där man kan köpa godis, läsk, frukt, mackor. Och lite mat, sallad såklart. Här borta ligger Stockholmsmässan i Älvsjö. Här kan man ha parkering med cyklar. Vissa tider kan man sätta sig med. Och här har man hållit på bussarna på någonstans. Vilka man har på E eller K. Här är utsäget i Älvsjö. Här finns även hiss, du som behöver det. Här kan man ställa sina cyklar. Cykelställ. Det är nog bra att ha det. Och i tidigare kan man ta sig med sin cykel på pentåget. Kolla på nätet. Så får ni se vilken tid man kan göra det, liksom man cyklar. Det är smart att göra det.
Här ser man cyklarna. Här är Älvsjö busstation. Busshållplats. Terminalen. För alla bussar som går till Farsta, Hagsätra, Hökarängen och även till andra ställen. Som till Sjöholmen, Skarpnäck. Och här har vi Älvsjös bibliotek. Som tillhör Stockholms stad. Som vi kommer snart till. Här är nya bostäder. Här kan man bo i Älvsjö. Här finns även. Man kan ta sig till centralen. Till cityterminalen. Där man tar man en buss. Eller man vill åka båt. Till, eller tåg. Ifrån här kan man även åka till Nynäshamn. Där man kan ta båten till Gotland. Som man kan ta till Nynäshamn. Här inne ligger Älvsjös bibliotek. Som tillhör som en stad. Kan vi se hur det ser ut nu. Så nu kommer jag att stänga av. Nu är jag på väg till bussen 173 som kommer ta mig till Sjöholmen först. Sjöholmen centrum. Här kan jag åka till Kärrtorp också med buss. Här i Älvsjö finns även Coop. Och Pressbyrån här nere också. Och en grill. Nu är jag på väg till bussen 173 som kommer ta mig till Sjöholmen först. Här kan jag åka till Kärrtorp också med buss. Här är Älvsjö, finns det även Coop. Och Pressbyrån här nere också. Och en grill. I Älvsjö.
tåget, det här är en buss. Till Bredäng och till Kärrholmen.